Tjenare, välkomna till Inet. Det är jag som är Johan, men idag så blir det ingen produktgenomgång utan en helt annan typ av video. Jag ska nämligen se vart våra Taurus-datorer håller hus. Vi har lånat ut dem till spelföreningen Female Legends som just nu håller ett spelläge nere i Helsingborg. Så vi har tänkt åka ner och kika på vad det är de håller på med. Female Legends är ett community för tjejer och icke-binära som håller på med e-sport och spel. Det här lägret är en del av vårt projekt Framtidens e-sport. Och på det här lägret, som är ett League of Legends-läger, så samlar vi ungefär 40 stycken tjejer som dels berättar om sina erfarenheter om hur det är att vara tjej i e-sport-communityn. Men sen är en annan viktig del att de får träna på sin e-sport. Och till vår hjälp då så har vi såklart Inets Taurus-datorer som vi får låna. Och det är väldigt viktigt för oss för att alla ska kunna delta oavsett om man har en egen speldator hemma eller inte. Just nu så håller vi på med ett projekt som heter Framtidens e-sport där vi ska försöka ta reda på varför tjejer slutar spela i 10-11 års åldern och framförallt vad vi kan göra för att få dem att hålla kvar vid sina intressen. Det är viktigt med den här typen av läger för att många tjejer icke-binära känner sig inte bekväma att åka på läger och andra e-sportaktiviteter som riktar sig till alla. För att även om de riktar sig till alla på papper så är det inte riktigt så i praktiken och många har också tråkiga erfarenheter. De har råkat ut för tråkiga saker på andra event. Den är ofta ganska hård. Det märks att folk skyddar sig bakom anonymiteten. Och det är lättare att man blir påhoppad just om man skulle tillhöra en minoritet. Så är det något som folk faktiskt utnyttjar. Och det är inte så kul. Jag tycker det är tråkigt att många yngre faller in i sådana banor. Och det är synd att det inte finns fler vuxna som tar ansvar i såna här, ja, på sådana här plattformar. Här kan jag säga att det är liksom jätteskönt och jättetrevligt. Annars brukar det vara om man spelar liksom via online så är det mycket svårare. Över att, då finns det folk som plötsligt ska tycka att som tjej ska du inte spela. Det är inte vad du ska göra. Men här så finns det liksom ingen som bryr sig. Man får chansen att visa upp sig samtidigt så är det ingen som dömer över hur du spelar. Målet med Framtidens e-sport är en handlingsplan för inkluderande e-sport. Målet med allt vi gör som Female Legends är att inte behövas utan att e-sporten ska vara en plattform där alla kan få vara med och göra roliga saker upp.